och Katrin. Vi ska stanna kvar vid pandemins effekter på global hälsa. Coronapandemin utgör ett akut hot mot världens allra sårbaraste platser. Gaza är förstås ett exempel på det. Men inte bara på grund av alla de som riskerar att insjukna, utan också eftersom mycket annan vård helt enkelt ställs på paus. Välkommen till Globala torget, Anneli Eriksson från Läkare utan gränser. Välkommen. Hej och tack så jättemycket. Roligt att få vara här och prata. Anneli Eriksson heter jag som sagt och är sjuksköterska. Och har varit ute och arbetat med Läkare utan gränser på ganska många uppdrag vid det här laget. Till vardags arbetar jag på Karolinska institutet på institutionen för global folkhälsa där. Som ju också förstås är en institution som följer covid och dess påverkan på den globala hälsan ganska så nära. Och det jag tänkte prata om här idag på det här föredraget, det bygger mycket på förstås mina egna erfarenheter, mina kollegors erfarenheter av att arbeta runt om i världen och i, kanske inte inom covid, men i andra typer av sjukdomsutbrott, till exempel Ebola som jag har varit arbetat med, eller jag har arbetat i Ebola-utbrott både i Västafrika under det stora utbrottet som pågick där och även i östra Kongo-Kinshasa under det tvååriga utbrott som faktiskt äntligen tog slut här för några månader sedan. Men vi ska titta på vad händer med den globala hälsan i och med att det här covid-utbrottet pågår. Vad finns det för paralleller? Vad finns det för lärdomar vi kan dra av tidigare erfarenheter? Och också hur ser situationen ut nu? Och i det så kommer jag också berätta om ögonblicksbilder ifrån Läkare utan gränsers arbete och lite om Läkare utan gränsers strategier för att bemöta epidemin på olika sätt. Men jag tänkte vi ska börja och se på en film ifrån Sydafrika, ifrån Kapstaden och Khayelitsha där vi arbetar sedan många, många år tillbaka och som ju också har drabbats hårt av covid-epidemin. Du kan starta igen. Vi håller på att kolla på andra. Tekniska problem här som vi håller på att lösa då, så det är därför ni inte hör så mycket ljud. Men vi återkommer strax med filmen. Ska vi se om vi får igång den. See, we enter now here in what will become a field hospital. The hospital next door is getting rapidly overburdened by the COVID patient. The partnership that we have established with MSF has been very integral and very important for our situation with regards to the COVID-19 pandemic. Without this initiative that we have with MSF currently at the moment, it will make it extremely difficult to manage these patients purely because of just the lack of bed pressure and physical space. And having this facility right across the road really just makes it easier, which could alleviate fears in trying to manage this COVID-19 pandemic. How do you divide a sport hall like this into an appropriate COVID field hospital?
first and foremost infection control. So we had to set up those huge ventilation system that you can see here, because we will only admit confirmed COVID patients. Over there we have some PPE. It's N95 respirators. These things have been super difficult to find. It's been the biggest challenge in supply that I think the world has seen in many years, and probably in our lifetime. We know that in South Africa, we are going to be seeing those numbers, and we know that we need to have a response to it. So we have a very strong sense of responsibility to get something going very quickly. We have been in Khayelitsha for the last 20 years. And from our experience, having worked here on HIV and then on TB, most of those patients, they didn't want to go in town. It's going to be mostly essentially Khayelitsha patients here. We have a long-standing relation with them, and we will bring treatment closer to home. Det ni såg var ett exempel på det arbete som Läkare utan gränser just nu är verksamma med för att säkra att de människor som är drabbade av covid-19 får den vård de behöver, helt enkelt. Det här var ifrån Sydafrika, som ju har drabbats väldigt hårt av det här viruset. Om man tittar på pandemin i världen idag så är det ju närmare 32 miljoner människor som är bekräftat smittade, och nästan 1 miljon människor har dött. Och om man tittar på världskartan så ser man att det är egentligen bara 2 länder som inte är drabbade. Det är Nordkorea och sen är det Turkmenistan, där man faktiskt har förbjudit covid-19 då. Och det verkar ju fungera. Men i övrigt så kan vi också se att till exempel många av de fattigaste länderna i Afrika än så länge inte är särskilt drabbade av covid-19, eller man har inte haft så många fall än, och inte heller så många dödsfall, även om antalet nu går upp på flera håll och man ser liksom fler och fler människor som insjuknar i till exempel Etiopien. En förklaring till det kan ju vara att många av världens fattigaste länder, där ser ju åldersfördelningen lite annorlunda ut mot vad den gör i Sverige till exempel. Och de allra flesta är utav befolkningen är unga, och det är ganska få som är över 65 år eller 70 år som vi pratar om i Sverige idag. Men samtidigt, i och med att resurserna saknas, att sjukvården ofta är väldigt eftersatt, så betyder ju det att de som faktiskt blir allvarligt sjuka också har ännu svårare att få vård. Om man tittar på det Läkare utan gränser gör idag och har gjort senaste året sedan det här utbrottet blev känt, så är det förstås, man kan väl säga att det är inte ett enda av våra projekt runt om i 70 länder som inte har drabbats på olika sätt av covid eller påverkats. Och ja, egentligen vi började att arbeta i Hongkong i slutet på januari i år med att hjälpa sjukvårdspersonal att skydda sig själva ifrån att bli infekterade, att skydda patienter på sjukvårdsinrättningar från att bli infekterade när man besöker sjukvården av andra orsaker. Och sen dess så har vi i princip startat upp verksamhet både i länder som man kanske inte normalt tänker som sårbara, men där vi ser människors hälsa har drabbats och väldigt många har riskerat att dö. Till exempel så har arbetat i Spanien, i Frankrike, i USA och Italien. Men också på många andra håll. Och vad gör vi då? Jo, vi arbetar framförallt för att skydda sårbara grupper, skydda personer i riskgrupper, skydda sjukvårdspersonal. Och det är någonting som vi har lärt oss ifrån just Ebola-utbrott och på andra platser, att det är livsviktigt att kunna se till så att de som är satta för att vårda inte själva blir infekterade. Både förstås för deras egen skull, men också för att de ska kunna fortsätta att ge vård till andra sjuka. Och också på ett sätt så att de inte smittar ner eller orsakar smittspridning till andra patienter som inte är sjuka i covid. Det man kan säga, om man tittar på den globala hälsan, det är ju också att covid är ju en allvarlig sjukdom. Vi pratar om
32 miljoner som är smittade, men de sekundära effekterna, det som så att säga händer på grund av covid-infektionen, är väl det som vi ser ännu mer av, och särskilt i de länder som redan är utsatta och drabbade och de befolkningar som har svårt att klara sig ändå. Människor som bor i flyktingläger, som är instängda i läger och inte kan så att säga bo trångt och har svårt att få sjukvård i vanliga fall. Särskilt kvinnors och barns hälsa är ett stort liksom, observandum och ett stort problem. Just för att vi ser i många delar av världen hur allt fokus går på att så att säga, man fokuserar på covidvården och man vill säkra att man kan isolera och vårda människor som har smittats av covid. Och samtidigt så stänger mycket annan sjukvård ner. Och då är det små barn med akuta infektionssjukdomar som inte får vård i tid, som inte får tillgång till vård för akut undernäring, som drabbas hårdast. Det är kvinnor som blir utestängda ifrån säkra aborter eftersom man inte anser att det är ett akut tillstånd. Och som vi har exempel på kvinnor som har sökt i till exempel i vår klinik i Rustenburg i Sydafrika, där en kvinna sökte när hon redan har hunnit till graviditetsvecka 27 för att få en abort. Men det var alldeles för sent, och det var just för att hon så att säga inte hade haft tillgång till vård tidigare. Det vi också ser, det är ju till exempel hur de här ordinarie vaccinationsinsatserna kan drabbas väldigt hårt. Och WHO uppger att åtminstone 30 vaccinationskampanjer mot mässling och röda hund har ställts in eller riskerar att ställas in på grund av coronaepidemin. Och vi vet ju att om de här rutinmässiga vaccinationerna upphör, så är det jättesvårt att komma igen, att så att säga följa upp och se till att barn blir vaccinerade efteråt, vilket gör att risken blir stor för att man ska få mässlingsutbrott med många barn som dör till följd av det då. Och ett exempel har vi då ifrån Kongo Kinshasa, där ju ett utbrott har pågått med uppemot 300 000 smittade under första delen av året. Men där man faktiskt tack vare väldigt riktade insatser ändå har kunnat slutföra vaccinationskampanjer, och där man ser att det här utbrottet i alla fall tog slut i juli. Ett annat exempel som jag nämnde var just flyktingläger och deras utsatthet. Och där tänkte jag att vi skulle titta på en film till som är från Lesbos i Moria. We're standing outside the new MSF emergency clinic since the fire blazed that destroyed the whole of Moria. We had to set up this emergency clinic to reach the thousands of people here stranded on the streets without any access to medical care. People are frightened, and they know that going to another camp like Moria again is not the answer. It's a hopeless situation. Creating another Moria won't solve that. It's just a cyclical nightmare. Since the EU-Turkey deal started in 2016, every year MSF have seen the same trauma, severe mental health problems, other medical issues associated with living in horrendous conditions. We know that EU states are willing to provide funds or goods or aid to support in this emergency, but that's not going to solve the situation. The only way to solve this is for the EU states and the Greek mainland to take these people from the island and put them into safe accommodation where they can try to at least have a bit of dignity and start a new life again. Ja, det här var ett exempel från Moria på Lesbos i Grekland, och där Läkare utan gränser upprepade gånger har påpekat att människor verkligen lever i alltså, fruktansvärt trångt under omänskliga förhållanden, och också lyft risken för att om corona kommer in, om covid får fäste i det här lägret, så kan det bli en katastrofal situation. Och de första fallen kom i augusti. Nu liksom i samband med eldsvådan så uppmanar man alltså här att gå inte tillbaka till ett liknande läger igen, utan snälla se till att de här människorna kan leva i ett anständigt liv och på ett sätt så att man också kan vara skyddad ifrån att bli allvarligt sjuk. Det finns många andra läger som vi arbetar i och där vi ser olika typer av
där vi ser olika svårigheter för människor att få vård även utanför, så att säga, hotet av det ständigt närvarande hotet om att bli infekterade med covid. Och till exempel i Cox's Bazar i Bangladesh, där hundratusentals eller närmare en miljon människor ifrån Rohingya som har flytt över ifrån Myanmar befinner sig. Där ser vi hur inte bara covidutbrottet som har pågått under ganska lång tid gör att människor blir sjuka. Men det vi också ser, det är ju att det vi vet ifrån många Ebola-utbrott händer även här. Att människor blir rädda för att söka vård helt enkelt. Att man undviker att gå till en hälsocentral med tanke på att där kan finnas någon med covid som i sin tur för smittan vidare. Och då har vi sett hur antalet besök på vårdcentralerna har gått ner med till nästan hälften. Och det vet vi att det betyder ju att barn blir sjukare, kanske dör i onödan, att kvinnor inte söker vård under graviditet, att förlossningar kanske sker i det dolda istället och så vidare. Så att det har ju just den här rädslan för att söka vård, också ibland med kombination av att vårdcentraler stänger, gör ju att människors allmänna hälsa riskerar att försämras. Och det var precis det vi såg i Ebola-utbrottet och särskilt i Västafrika när det pågick under en lång tid. Så hände precis det här. Mycket av den vanliga vårdverksamheten stängdes ner. När jag var i Monrovia så var det många människor som sökte vård på det Ebola-center där vi var, just för att man inte hittade någon annanstans att ta sig till. Det fanns inga läkare, inga sjuksköterskor som hade på vårdcentralerna dit man brukade söka sig. Eller så var man helt enkelt rädd för att hälsocentralerna hade, så att säga, blivit en smittohärd som man inte vågade söka sig till. Och därför så vet vi att många fler människor dog till följd av andra sjukdomar för att de inte fick vård. Malaria, tuberkulos, HIV, jämfört med de som faktiskt drabbades av epidemin och ebolan i sig. Och det vi är rädda för, det är det många varnar för just när man pratar om den globala hälsan och covid-epidemin. Och det är viktigt att komma ihåg att när det handlar om covid så måste vi se till att människor får hjälp, får möjlighet att undvika smitta genom att kunna hålla handhygien, hålla avstånd. Att man får vård när man behöver förstås, men vi får inte glömma bort den vanliga vården och de vanliga behoven av hälso- och sjukvård som kvarstår och som ofta kan bli ännu större. Också med tanke på andra nedstängningar av samhällen som gör att människor blir än fattigare och får ännu större svårigheter att faktiskt betala för och söka vård. Så covid-pandemin, vi måste kämpa på alla sätt för att bemöta den. Men vi måste också komma ihåg människors hälsa generellt om det ska gå bra och om människor inte ska dö i onödan.